När ni letar efter talanger på Ericsson, vilka tidsperspektiv har ni då? Många skulle jag vilja säga. Dels så tittar vi ju det längre perspektivet givetvis för att höja blicken och koppla ihop det med våra affärsmål. Vilka strategier har vi och vart vill vi vara om 10 eller 15 år? Och där ser vi ju då också, okej, vad har vi våran... egentligen, var befinner sig personalen kompetensmässigt idag? Ser vi några gap vart vi behöver ta oss för att liksom alla ska kunna komma med till målet och hjälpa oss att säkerställa att strategin förverkligas? Det är ju långa perspektivet och sen delar vi ju ner det där i ett mycket, mycket mer kortsiktigt perspektiv för att säkerställa att vi levererar det vi behöver göra på kortare. Vilka är framtidens färdigheter? Vi pratade mycket om anpassningsförmåga förut. Hur ser ni på det? Det är en oerhört viktig kompetens idag och den blir nog ännu viktigare. Både att anpassa sig till förändringar. Man behöver inte gilla förändring, men man måste kunna anpassa sig och förhålla sig till förändring. Och jag tror hastighet och tempo är ett nyckelord. Att kunna göra det snabbt. Att man ser vad är det som håller på händer, vilken rörlighet krävs det och att man kan våga testa olika alternativ. Och hur upptäcker man det hos en talang som söker sig till er då? Jag tror att man får ställa många olika frågor. Hur man agerar i olika situationer. Som vi pratade om tidigare i panelen, att allting går ju inte att mäta. Men däremot så går det ju att ställa frågor och också utvärdera. Man tar ju givetvis referenser också på personer i fråga så man får en annans bild av vad det är för man behöver göra. Avslutningsvis då, om du skulle lista framtidens färdigheter, vilka är de för er? Ja, det beror på när vi bestämmer oss för att framtiden börjar. Ja, när börjar den? Om den börjar imorgon, självklart så har vi det längre perspektivet med oss också. Men jag skulle vilja säga att mod att våga prova nya vägar. Vi pratade om anpassningsförmåga förut och nyfikenhet. Man har driv och nyfikenhet att våga gå utanför ramarna och våga prova andra saker. Så jag skulle säga att nyfiket, kreativt, anpassningsbar. Och kunna äga sin egen utveckling tror jag är extremt viktigt. Vad bra, tack. Vad bra, tack.